Du ställer väl inte in ikväll? Mamma är jätteglad över att du kommer hem. Nej, nej, jag kommer. Hur går det för er då? Alltså, den här frågan. Vad är bokens dilemma? Alltså, jag fattar inte. För att hon är jättekär i den här tjejen, men hon har ju typ aldrig pratat med henne. Siv, menar du? Ja. Som Malin är kär i. Mm. Alltså, Malin projicerar ju allting på Siv. Och det kanske är just därför hon är kär i henne, för att hon kan vara precis den personen som Malin vill att hon ska vara. Mm. Och vad tänker ni då? Ett dilemma det? Att Malin är uppväxt med starka kristna ideal som hon får svårt att kombinera med vad hon egentligen känner. Speciellt för Siv. Man önskar ju att Malin kunde strunta i dem. Alltså de här plikterna och idéerna om Gud kommer ju inte bara utifrån. Det är ju hennes eget fel också. Hon har ju varit tvungen att följa de reglerna. Det är inte som att hon bara kan kasta bort allt hon någonsin lärt sig om rätt och fel. Hon upptäcker ju att hon vill förändra sitt liv på grund av vad hon lär sig genom hennes känsloffensiv. Så allt är inte dåligt. Och vi vet ju inte vad som hände sen när boken tog slut. Hon begick självmord. Va? Var står det? Nej, alltså Karin Boye. Det är en självbiografisk roman. Mm. Men bra hörni, alltså det här kan ni absolut ta med i presentationen. Fortsätt.